just av här skickar vi en tack till Drakabygget, till de nya kepsarna. Det blir bra. Som kocken på fängelse sa till internen när han kom fram och skulle ha mat. Ska du äta här eller ska du ta med dig den? Nu är det dags för fredagsfrex. Det var tre killar som gifte sig med varsin flicka. En hon var ifrån Skåne, Eslöv. Och en hon var från Stockholm och en hon var från Piteå i Norrland. Och alla tre så likadant. Efter bröllopsnatten, första dagen, maten ska stå på bordet och det ska vara städat i hela huset när jag kommer hem från jobbet. Skåningen han sa, tänk nu på, maten ska stå på bordet och hela huset ska vara städat. När han kom hem första dagen märkte han ingenting. Han sa inte någonting. Men andra dagen, då stod maten på bordet och hela huset var städat. Han som gifte sig med Stockholmstjejen, han sa likadant. Maten ska vara på bordet och hela huset ska vara städat. Första dagen han kom hem märkte han inget, inte andra heller. Han sa inte någonting. Men tredje dagen, då stod maten på bordet och hela huset var städat. Han som gifte sig med norrländskan från Piteå, han sa likadant. När han kom hem första dagen såg han ingenting, inte andra dagen heller, inte tredje, men fjärde dagen, då hade svullnaden lagt sig lite grann så han kunde se med ena ögat.